Jag har ingen maskin då. Mixat. Mixat in. Vi har nummer 28, Josefin Blomqvist, PTLN. Nu går vi till 29. Är du säker på det, Josefin? Va? Är du säker på att det är 29? Nej, jag är inte 29. Du har dansat i 40 år. Nej, det är inte. Nu har nummer 29, Annika Jansson, PTLN. Och vi har blomkvist igen med Laserline. Är domarna klara? Dansarna klara? Varsågod, här är musik. Dansbär. And now, it's really time to play. Thank you.